Norge å vinne den. Sant, Anna? بيت اني استمر فيها وطلعت الاشي حلو يا مين Se enamora? Você tem namorado? Não. If I don't see you make it, you make correction yourself, believe me. Next year, I don't spend my money or you come over here. It's better to give your grandma, she can have a good time by herself. Hvis vi tar det, så er vi ferdig. Glömma, men har din stamma fasta som ett ekko I hodet mitt Och alla åren den går på repeat Fred! Du vet att vänta, har sagt hur länge Men natta är lång I vill ha det här!